Hallå alla! Hur har ni den söndag? Och så har jag ju lärt mig att man ska göra så här. Hej, hej! Så får ni skriva med mig i chatten. Så ska jag försöka hänga med kommentarerna. Ja, nu struntar jag i tejpen, Karin. Det blir toppen det här. Hörrni, spontan live som sagt. Alla hjärtans dag imorgon. Och jag har min bloggdag på onsdag. Men då har ju liksom alla hjärtans dag varit. Så jag tänkte att vi måste styra upp det här. Hallå alla! Tanja och Jeanette. Och missar jag någon så är det nog för att jag inte riktigt har fokus på kommentarerna hela tiden. Jag frågade min yngsta dotter, snart 15, om hon ville vara med här inne och läsa kommentarer åt mig. Men nej, det var inte populärt. Men jag tänkte ju göra lite chokladkort. Och det första jag vill börja med att säga är att jag har gjort en sån här. Och jag kommer att lägga upp alla mått i gruppen på Facebook så att ni kommer att kunna skriva ut den eller ladda ner eller hur ni vill göra. Men till nu så lägger jag den lite åt sidan. Och sen vill jag tipsa er om ni är som jag som inte är så bra på det här med inches. För nu har jag faktiskt gjort alla mått i inch och jag försöker lära mig. Men då gjorde jag och letade på nätet och hittade linjaler som var snordyra. Som hade alla mått utskrivna. En fjärdedel, en tredjedel och tre åttondelar och allt. Men så hittade jag att man kunde skriva ut en linjal. Så den här är ju lite så här. Så jag har skrivit ut den och det är rätt mått. Och så har jag satt packtejp på fram- och baksidan. Så nu är den ju väldigt flexibel men lite tålig. Och här är ju så bra, ser ni? En åttondel, en fjärdedel, tre fjärdedelar. Allt sånt där som är så jävla svårt. När man sitter och tittar på YouTube-videos. Och den här kan ni liksom ladda ner själva. Jag kan lägga upp en länk om ni vill ha den sen. Man ska bara se till när man skriver ut att den skrivaren man har inte skalar om måtten. För att det måste ju vara då överensstämmande med verkligheten. Ja, lite chokladkort. Och jag har roat mig under ganska lång tid. Många har jag ju gett bort och det är väl meningen. Ja, gärna en länk, säger Elisabeth. Jag ska fixa det. Jag lägger upp den i som en kommentar då under liven här sen när den är klar. Jag har ingen aning om hur länge jag håller på idag. Så att ni får hänga med så länge ni orkar. Jag tänkte bara börja visa några som jag har gjort. Och här är en för stora chokladkakor. Och då har jag gjort så att jag har magnet i stängningen här. Och här och här. Så att det är inga band som trasslar. Så, och så kan man ju dekorera hur man vill. Fram och baksida. Man kan ha andra papper på insidan då. Det var en variant. Här är en annan. Lite mer grungy. Och den glittrar lite. Jag vet inte om ni ser det. Jag försöker fånga glittret. Men det är i alla fall guldskimmer över hela. Och så är det en frukt och mandel i. För det tänker jag, det gillar nog min mamma. Så hon kanske ska få den här. Så jag satt lite blommor som dekoration där bara. Och i den här så är det ett ljusare papper inne då. Så har jag distressat kanterna och roat mig. Den där är ju så god, säger du. Ja. Sen kan man ju göra små chokladkort. Det var det jag tänkte vi skulle göra idag. Ett litet chokladkort. Så jag kommer att lägga upp mått
på både stora och små. Här har jag satt en, kan man tro, en kant som är stansad med en kantdice. Men det är det inte. För då var det så fiffigt att jag kom på att om man har slimline dice så kunde man ju ta en sån. Den här är från Pink Fresh till exempel. Så det är alltså, då la jag den så där. Så tog jag det lilla bandet och satte här. Och så satte jag även ett här. Och det var ju en liten kul dekoration. Sen tyckte jag inte att den behövde så mycket mer. Och den här då passar ju bra till en liten chokladkaka. Sen har jag gjort den senaste jag gjorde nu idag. Som någon snäll ska få. Den tycker jag själv blev väldigt fin. Har jag satt på hjärtan på snöre. Så jag fäst dem på insidan. Med mer samma snöre så att säga. Fast knytit ihop och tejpat ner. Och så sitter hjärtan med foam tape. Och här har jag gjort då en kant med hjälp av en sån här gammal, är det Martha Stewart tror? Ja, en sån här gammal kant dice. Hallå alla ni som kommer in. Den kommer ju att sparas den här liven så ni kommer ju kunna titta på den sen också. Jag håller bara på att gå igenom lite grann vad jag har pysslat med. Magneterna finns i shoppen. De ser ut så här. Och det är små tunna magneter. De ligger en och en. Och de är uppmärkta så att det är en plus och en minus. Ja, de här hjärtan var väldigt roliga att göra. Det är från en gammal sån här Biggs. De här gamla. Ja, det finns nya också. Dyson från Sissix. Sån här. Som man sen då kan stansa ut i både tjockare och tunnare material. Så här sitter ju de på lite foam tape under. Och så har jag fäst varje hjärta med lite lim på en sträng så här bara. Snöret är ett hedligt steksnöre som jag drog över en distress ink. Walnut stain tror jag det var. Bara för att det skulle se lite distressat ut. Och perfekt Jeanette att du är här och liksom länkar. Det är ju asbra. Ja. Och här, den här är min favorit. Ingen frukt och mandel eller russin och nötter. Men fudge och havssalt, den är sjukt god. Och så har jag inte någon personlig stämpel som jag använder längre. Utan jag har gjort små lappar med mitt namn på. Både stora och små. Nej, stora och små heter det. I den ordningen. Sen då istället för magneter som jag har haft på alla nu som jag har visat. Så kan man ju göra med band. Och då har jag satt fast band mellan cardstock och det mönstrade pappret. Och man kan också även bara vira bandet runt. Man väljer alldeles själv hur mycket man vill engagera sig. Tack så mycket hörni. Ja, härligt Jeanette. At your service. Det är bra. Kom engelskan in. Ja, jag tänkte så här att vi gör liksom kortet från början idag. För att, ja, inte liksom så där oför att spara lite tid så har jag förberett. Utan vi kör. Och då har jag den här lilla lappen här då. Är det någon som kommer pyssla med mig? Jag vet inte om ni ser måtten ens. Det kanske är väldigt svårt att läsa.
frukt och mandel är ju annars väldigt gott. Ja, Anna, jag tycker inte det är så gott med nötter i choklad. Ja, du ser siffrorna, men vad bra. Vad bra. Då har jag valt för idag en cardstock. Det är klart den ska vara lite brun. Det är ju choklad. Nej, det behöver inte alls vara brunt. Den här hade jag till exempel rött på. För att jag tyckte att det matchade ju fint till det här pappret. Och den här blev ljusblå. Så att det väljer man ju. Nu försökte jag matcha cardstock med mönsterpappret. Som är Sweet Talk. Från Simple Stories. Och då tyckte jag lite grann att det matchade med något hjärta här i alla fall. Gissa vilken smak. Frukt och mandel, I guess. Jag har kastat till tvn. Och shit, då ser du allt jag gör väldigt stort. Om du inte sitter på en liten stug-tv förstås. Men hörni, vi börjar. Och då tänker jag att jag ska börja med att skära kardstocket. Då har jag ett som är 12x12. Och det ska då bli en kortbas som är 7,5 inch gånger 3. Så 7,5 kör vi. Nu hoppade den här bort. Fippla dit den igen. Det här som var så enkelt när jag satt i nytt. Så. Vad sa jag nu? 7,5. Det är där. 7,5. Och spara alla papper. För vi kommer att behöva lite olika delar. 7,5. Nu ska vi se. Så jag inte tänker fel. Nej, men hörni, nu har jag tänkt helt fel här. Vad har jag skrivit? 7,5 gånger 3. Det är ju fel. Hörni, vilken tur att vi gjorde det här, eller? Nej, men 3 ska ju vara så. Nej, det ska det inte. Ja, men hörni, nu får ni hjälpa mig. Nu har jag tänkt helt fel. Nu är den ju 7,5. Och så ska den ju vara... Hur hög ska den vara? Måste jag ta fram min fiffiga linjal som jag la bort här någonstans. Den är 7,5 hög. Och den behöver ju vara... Det ska ju väga upp någonstans. 8¼. Det måste jag ju lägga till här innan jag glömmer bort det. Det ska inte alls vara 3. 8¼. Då får jag ju ta en ny sån här. För nu har jag ju skurit fel. Vad dumt det blev. Tar vi en annan. Då ska vi ha 8¼. Jag hoppas inte att ni lyssnade på mig nu. 8¼. Det är väl det här det är som är live. Jag tar bort 3 kanske. Ja. Men nu ska vi se. 7,5 gånger 8¼. Och 7,5. Så ska det vara. Tror jag. Jag tyckte jag gjorde det här så många gånger. 8¼. Gånger 7,5. Så. Sen så ska vi ha 2 stycken stopp. Och det är de som sitter här och här. Och de ska vi ha
som är en och en fjärdedel. Ska vi se, en och en fjärdedel. Det där. En. Och den ska vara en och en halv. Det har vi där. Och de ska vi ha två av. Så. De här ska vi nu ta och biga. Ja, och inch är hopplöst. Nej, men alltså jag tyckte att jag hade stenkoll. Vad skönt, Jeanette, att du inte alls hörde vad jag sa. Nej, sjukt mycket papper går åt här ibland, Anna. För att jag har så bråttom jämt. Men nu ska vi se. Den här. En scoreboard. Det funkar att ha en liten, men man får hålla på och flytta och greja lite med kartstocket då. Så jag tycker det är skönare att ha en stor som tar ett fullt kartstock. Och nu ska vi biga. Då börjar vi från vänster på en och en fjärdedel. Och det här är den kanten. Och sen så ska vi ha bakstycket. Så då, eller inte bakstycket, vi ska ha där man viker. Och då ska vi biga på en och tre fjärdedelar. Och nästa är på fyra och tre fjärdedelar. Och sen på fem och en fjärdedel. En del säger fem och en kvart. Kanske är lättare att förstå. Där var den. Och sen så ska vi ta de här. Och då ska de ligga på längden så här. Med kortsidan upp. Och då ska vi biga den på... nej, på den sidan ska det vara. Nu skojade jag. Långsidan ska vara upp. På en och en halv. Och en. Likadant där. En och en halv. Och en. Så, det var det vi skulle bika. Så nu kan vi lägga undan de här. Sen då. Ska vi se om jag missar några kommentarer. Bigningen måste bli lika som skåren på något håll. Nu vet jag inte om jag förstår vad du menar, Gunilla. Ja. Sen så tar vi och viker. Om man förstärka vikningen lite grann. Jaha, du menar så. Ja, jag fortsatte och räkna. Och också för att jag redan har räknat så att jag hade skrivit ner måtten. Så då slipper jag komma ihåg vad jag ska räkna. Jag är inte någon siffermänniska. Ja, den scoreboarden, ja. Ja, där brukar inte måtten stå på. Nej, det kanske inte gör. Ja, men här står ju alla. Precis som min linjal som jag gjorde. Det är så himla skönt. Nästan alla, inte de här pyttesmå, står ju utskrivna en åttondel och tre åttondelar. Men de andra i alla fall. Så det är skönt. Det är från Scorpel. Tror jag säkert att Anna kan ta hem. Så, och sen så ska vi trycka till de här lite grann. Ja,
Har ni haft söndag idag då? Eller har det varit OS? Vi har haft både söndag och sportsöndag. Och tittade på hockeyn i morse. Så där. De här stoppen ska vi limma dit här. Och då kan man ju välja om man tycker det är smidigast med dubbelhäftande. Jag tycker det är skönt att kunna justera lite. Så jag kör på lim. Har ni sett att Anna har fått hem Nuvos lim? Ja, mallen till linjalen. Linjalen är inte köpt alls. Den har jag skrivit ut. Och jag lägger upp en länk i chatten sen. Eller efter videon. För det var så himla skönt jämfört med... Oj, nu vred jag nog till telefonen. Jämfört med de här... Där ser man ju inte alla mått. Det är ju bara små streck liksom. Det tycker jag är väldigt förvirrande ibland. Särskilt när man ska försöka hänga med i videos på YouTube. Ja, denna finns inne. Men den är också stor. Men då ska jag limma. Och vad härligt att ni är så många från... Pysslo-gänget här och hjälper till med länkar och svarar på kommentarer. Det här är ju liksom min första live och som sagt, jag har varit väldigt nervös här på eftermiddagen och storstädade hela pysselrummet som i och för sig inte är så stort och det är inte så mycket som ni ser, men ändå. Jag tänkte att ifall att om kameran välter eller något annat så kanske jag avslöjar massor. Så inte alls vill avslöja. Så, och så tar vi nästa lilla flärp. Och det är ju bra om kartstocket som man har till bas är lite stadigare. För att en chokladkaka väger mer än man tror, i alla fall när den är ny. Blir ganska snabbt lättare i sin vikt, konstigt. I alla fall mina chokladkakor. Kameran välter, sånt gör bara jag. Ja, vi ska väl se. Tack, Li. Ja, Anna, det går bra. Jag pratar sammanhängande och allt. Ja, tack. Eller något. Jag hoppas. Det kan nog vara så att jag kan tappa tråden. Men jag ska försöka. Så där. Nu ser ni. Nu är vi ju nästan liksom. Nu skulle man ju kunna säga att det är klart. Kolla. En frukt och mandel. Så. Och de där stoppen är ju för att kakan inte ska kunna ramla ut. Den här kanske vi kan låta ut sen då i gruppen. Har jag simmat ur bild? Hur då? Ja, titta. Så. Mums, Anna. Ja, jag låtar ut den här sen. Så. Sen då? Vill vi ha en liten sån här kant? Det kanske vi vill, va? Ska vi göra en sån här? Eller ska vi göra en sån här kant? Vad tycker ni? Håkan håller med. Vad skönt att Håkan också tittar, Therese. Härligt. Hälsa. Jag tror att för... den röda, säger Tanja. Ja. Jag skulle just säga att vi kör på den. Då kommer jag göra den i brunt. För att sen så ska jag sätta mönsterpapper. Och då tycker jag att det är snyggare. Precis som på den här. Att man ser den i en annan färg. Och då ska ju den här vara lika lång som den här. Alltså 7,5. Men det kan vi ta och kapa sen.
Nu ska vi se. Nu ska vi göra det här. Har ni några såna här fiffiga? Det brukar finnas köpa mycket begagnade på Facebookgrupper och sådär. Och sen så ska man ju då matcha hålen med mönstret i folie där på andra sidan. Ja, jag lägger upp länk till linjalen och också tips och tricks vad ni ska tänka på när ni ska skriva ut den. Så att måttet blir rätt med verkligheten. Det är ju faktiskt ganska viktigt. Annars så blir det lite tokigt, tänker jag. Nu ska vi se, nu måste jag hålla balansen här. Kanske inte behöver ha den här sista, men det är lika bra. Så där, så fick vi en massa bösar. De här är ju lite roliga, för de kan man ju liksom göra så här, så tar de mindre plats. Men den är nog gammal som gatan, den där. Då ska vi se. Då skulle vi ha den här 7,5. Och det är ju där. Och där. Och sen så tar vi och bara kör på ett mått här, för det spelar inte så stor roll, för den ska ju limmas liksom bakom. Så. Bara den inte är bredare än kanten, så att säga. Och då blir det så här. Det är snyggt. Limmar vi dit den. Jag tror min börjar ta slut. Väl använd. Men den här är bra. Det är bra konsistens. Och den torkar lagom snabbt så att man hinner justera. Kunde jag ha gjort ett snyggare avslut här uppe, men ja. Ni fattar principen, tänker jag. Fattar grejen liksom. Nu vänder jag här så att jag kan trycka med fingrarna inne i den här. Så där. Mm-hmm. Och innan vi går vidare nu så ska antingen magneter eller band på. Jag plockar undan lite här. För att magneterna vill vi ju dölja under. De sitter alltså, jag vet inte, ni ser ju att det är en liten glipa här. Här kan man ju peta in lite lim om man vill. Och så sitter de på motsvarande sida här. Sen har ju jag på en annan sån här, så gjorde jag med ett litet tumgrepp. Så. Det kan man ju också göra om man vill. Och det är ju bara med en sån hålstans. Sån här punch heter det. I någon storlek som passar ens tumme. Precis, bra form på flaskan. Men nu ska vi sätta magneter. Och då ska vi ha de här alla fyra. Då ska man ju välja att sätta bara en på mitten om man vill. Men jag tycker att det blir lite bättre, stabilare på något sätt. Man sätter båda. Och då gör jag så här. Då har jag den här röda dubbelhäftande som är lite starkare. Så klipper jag två små flärpar där. Så sätter jag en på varje sida så. Där den här klisterlappen sitter så är det dubbelhäftande under. Men det är inte alls så starkt. Så att det måste vi hjälpa sen på traven.
Så där. Och sen så måste vi ha en sån här petmojängare. Och jag har satt ett litet spetsband här så jag ska hålla reda på vilken som är vilken. Här är den med skalpell och den fick ett sånt här hårt stålbandsband. Så då fattar jag att den här är farlig med stål. Och den här är lite mjukare för den har ju bara en petgrej. Eller, för mig var det logiskt i alla fall. Så där. Och så tänker jag att vi sätter dem lite snyggt så där. Så att man delar upp den här i som tre delar kan man säga då, eller fyra om man vill vara noga. Sätter vi den där. Oh, bra verktyg Malin. Ja, men jag vet, hur många har du? Tre, ja, blev det bara det? Jag har några olika faktiskt, ska jag erkänna. Jag har inte för så himla länge sedan så var jag inte bara salongsägare utan jag jobbade som fransstylist och nagelterapeut. Så att pincetter och petverktyg, det har jag ganska gott om. Men den här är bra för man har mycket att hålla i. Nu vill vi få de där andra magneterna på exakt rätt ställe. Och då gör vi så här. Sätter vi en plus där. En plus där. Så tar vi lite tejp igen. Sätter uppe på den där. Uppe på den. Så. Så petar vi loss det där. De är lite statiska de här när man ska försöka. Så. Nu kan man inte bara slänga igen den här. Utan nu får man ju liksom vara lite sådär att titta. Och kanske trycka den lite mot bänken. Och få hyggligt rätt. Så. Tycker jag känns bra. Och så trycker vi till där vi har de här magneterna så att de fastnar där med en dubbelhäftande tejpen för att kolla. Fiffigt va? Så nu sitter de på rätt ställe. Och de här små klisterlapparna kan vi ta bort sen när vi ska sätta på det mönstrade pappret. Så, det var nog en av de första gångerna som jag faktiskt kom ihåg och sätta dit magneterna i rätt ordning, så att säga. På några chokladkort så har det blivit dubbelt av lite mönstrat papper för att jag inte kommer ihåg det. Nej, jag ska komma ihåg det. Ja, var hittar man en sån här? Den heter Craft Pick. Är från Tim Holtz Tonic Studio. Det finns säkert någon som kan slänga upp en länk. Till var den finns i butiken. Under verktyg någonstans. Då ska vi se. Ska vi ha lite mönsterpapper. Då lägger vi den där åt sidan. Och så ska vi ha mönsterpapper. Och då har jag skrivit här. Måtten så som jag tycker att det är snyggt. Och lämna liksom lite kanter så här. Det gör man ju faktiskt precis som man vill. Men nu har vi ju sagt magneter så någonting måste vi ju sätta över här i alla fall. Och annars kan man ju dekorera den här som man vill. Men den blir inte så stadig. Det är bra att sätta lite extra papper. Ja men kolla Malin, gud vad bra. Du. Och Jeanette också, härligt. Och skönt att jag har er. Nu ska vi se. Tog armen vägen. Så. Då vill jag. Först så tänker jag ta bort den här kanten.
Och sen så vill jag ha 4 styckna. Och då kan man ju också välja om man vill ha 4 styckna, menar jag då 1, 2, 3, 4. Och då är ju frågan om man vill att utsida och insida ska vara likadana. Eller att man faktiskt vill ha en utsida där och en annan insida. Men jag tror att vi kör på kanske samma idag. Vi får se vad det blir, vad jag känner för. Men nu ska vi ha ner den här till 7 3/8. Då har vi ju 3/8. Om man tänker att en inch, så har vi ju 1, 2, 3, 4. Det är de här kvartarna. Och nu så skulle vi ha 3/8, och då är det de här lite mindre sträckorna. För då går det 4 på varje halva. Och då så ska vi ha 3 sådana 1/8. Så 7 3/8, då blir det 1, 2, 3. Hänger ni med? Jag kan visa på den här. 7 3/8. Det är nästan en halv. Fast ändå inte. Först tar jag halv. Man tycker inte att det är så mycket. Men den där lilla mini kvarts eller vad det nu är, inchen, kommer ju göra att jag i så fall inte får kanten som jag vill ha. Så, 7 3/8. Det blir där. Och de ska vara 2 3/4 varje styckna. Varje styckna. Har vi många svensklärare här i gruppen så behöver vi inte kommentera hur jag pratar emellanåt. För nu ska jag läsa samtidigt också. 2 3/4. Då är vi ju där. Och det är bra, för där är det liksom ett streck samtidigt. Då har vi en. Och så kan man behöva dubbelkolla så att jag inte tänker fel. Men vi ska ju till strecket vid 7. Sådana mått brukar jag ta ut. Så jag vet vad jag håller på med. Jag tycker det är lätt att tappa bort sig i inch-världen. Jag har inte riktigt fått kläm. Och så tar vi en till på 2 3/4. Den var där vid 7. Så. Och då har vi en liten flärp kvar. Den skulle man kunna sätta här. Men jag kanske tycker att den är lite smal. Men jag har hela den här att ta av också. Så det är bra. Så vi ska skära ner en till som är 7 3/8. Och då var vi ju där. Och kanten har jag, tycker jag då, ska vara 1 1/8 inch. Och då ska vi se. En är ju då där. En och den är där nere, ser vi lite lättare. En och 1 1/8, det är ju liksom bara där. Då vill man ju. Så ska den vara. Lägger vi ner den lite försiktigt. Så. Ja, det vart ju typ samma. Ah, ja. Då har jag 2. Och brunt och rosa är jättefint. Och lite bredare blev den. Så. Sen så kan man ju, om man vill, sätta även här på. Nu var den här lite för kort. Och då ska vi göra 2 stycken som är 1 1/8. De här är nästan lättare att ta på en sån här. När det är så smått. 1 1/8. 1 1/8.
Så. Och den ska vara 0.38 inch. Det ser ju inte jag på den här. Vi kör ett ögonmått tänker jag. Det funkar alltid. Får vi väl justera i så fall. Ögonmått är bra. När man inte orkar mäta. Men om man vill vara väldigt noga så kan man ju mäta. Det här var ju inte så lika. Men ni fattar principen. Det är så jag tänker. Gud, så pedagogiskt va? Tänk om lärarna sa så till ungarna. Ja, men ni fattar vad jag menar. Nu går vi vidare. Nu gör jag det. Nu går jag vidare. Den här svenskläraren. Jaha. Helge. Ja. Men Jeanette, vi glömmer det. Det är söndag som sagt. Sen ska vi ha till de här. Tre styckna. Då har jag fortfarande en sån här kvar. Lägger vi dem där. Och de ska också vara 0.38. Och 3/8, då har vi ju 1, 2, 3. Så där ska den vara. En, två, tre. En, två, tre. Så, nu tror jag att vi är klara. Det kan vi lätt kolla. Vi ska ha 4, 7, 8, 9, 10 bitar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och eftersom jag är jag, nu lägger jag den här åt sidan. Så vill jag distressa kanterna lite. Det tycker jag är snyggt. Då tar jag tie-dye idag. För jag tyckte att det matchade liksom lite grann. Men det här gör man ju precis som man vill. Och med vilken färg man vill. Hur mycket man vill. Eller inte alls då. Om man vill. Men jag gillar ju det här lite. Lite distressade, lite grunge. Det går ganska fort att göra det här. Det är ju inte på något sätt att det ska vara noga. Det ska ju liksom se lite använt ut. Så då kan man ju... Ja, man kan ju göra det här i all oändlighet. Om ni såg mina skitiga tags jag la upp förut. Så där kan man hålla på med hur länge som helst. Och lite mer vattenskvätt och lite mindre vattenskvätt och lite mer ink. Och... Ja, nu måste man blanda lite till. Och... Ja. De här små är ju lite svåra att lägga ner. Så de kör jag så här, de håller jag. Håller jag ungefär som om man håller sånt här gräs som man visslar i. Visselgräs. Som inte alls heter visselgräs, men jag vet inte vad det heter. I min familj heter det visselgräs. Ni vet. Vad det är för något, va? Tänker jag. Ja, just det. Jag sa att jag jobbar som nagelterapeut. När jag sa det så kom jag också att tänka på att nu kommer alla att titta på mina händer. Men som sagt, jag har ju också slutat jobba med det nu. Ja. Det stod mig uppe i halsen. Så jag sålde tack och lov i rätt tid. Innan coronan slog till allt för hårt.
Den hade precis börjat och jag åkte tyvärr på det. Så jag fick stänga salongen 3 veckor. Men ett år senare så sålde jag. Så, och nu jobbar jag som elmontör hos min man. Det är ganska kul faktiskt. Nu ska vi se. En fråga. Du ska se, du sa att det ska se lite använt ut. Kan man komma undan med att stjäla ett par bitar och choklad också? Frågar åt en kompis. Ja, Malin. Alltså, ja. Jag säger ja på den frågan. För att de här förpackningarna är ju så här fiffiga och är ganska lätta att stänga igen. Så det inte syns att man har tagit något. Lite som hemliga Arne, om ni kommer ihåg honom. I, vad heter det? Trasan och bananer. Vad säger du, Anna? Jag är kass på får och vissla. Ja, man måste ha rätta knycken. Jag tycker nog att det är ganska lätt, men det är ju viktigt att det är ett... Nu kommer proffstipsen här. Det är viktigt att det är ett ungt grässtrå. Så att det har fukt och spänst kvar i sig. Ja, varsågod Malin. Det var tips från coachen. Nu ska vi se. Nu kan man limma om man vill. Man kan också sätta dubbelhäftande. Jag köper dubbelhäftande. Här i baksidan på det här kortet. Det är sån här... Eller på det här kartstocket. Det är sån här som man kan klippa ut och använda... Om man vill. Om man gör layouter och annat. Ta en hel rad och syns det minst. Ja. Helt rätt. Nu ska vi se. Nu ska jag hålla mig inom min ruta. Och så sätter vi såna här. Då brukar jag faktiskt använda mig av en gammal sån här bone folder från We Are Memory Keepers. Det går lika bra med ett kreditkort eller tummen. Det är bara att jag tycker att de är så... Det är smidigt när man ska riva av den där på kanten liksom. Ska vi se, klockan är bara 9:15. Det betyder att jag... Fasen, jag pysslar ju riktigt fort för att vara mig själv. Eller jag, för mig själv. Det är ingen annan heller. Just ibland undrar jag. Men här står man och pratar med sig själv. Och ingen aning om vad ni tycker och tänker. Älskar din livserfarenhet. Jag ska hälsa min kompis det. Ja, det kanske finns brister. Ja. Kanske den här som kontrollerar rutorna räknade fel. Det gäller ju att det ligger någon sån här kontrolllapp i. Som på brödrostarna. Eller hur var det? Stig Helmer jobbar som kontrollant. Det kanske man kan göra. Räkna chokladrutor på. På Marabou. Malin, kan det vara ett jobb för dig? Du är värsta proffset, ja. Ja, alltså det blev några chokladkort här innan jul också. Och det här är ju ett så här perfekt sätt att göra upp av lite papper som man kanske har råkat samla på sig. Jag vet inte. Jag har bara precis att jag klarar mig för dagens projekt. Inte alls en hel arkivvagn fylld. Nej då. Har ni några papper på högen? Och det går lika bra med selleri. Det är mycket filmcitat. Och jag är väldigt duktig på att slänga mig med filmcitat. För det är ett väldigt stort intresse att titta på film. Nu ska vi se. De här är lite smalare. Och då är det så fiffigt att den här dubbelhäftande tejpen finns ju i 2 bredder. Så då byter jag.
Tar vi den lite smalare så behöver jag inte fundera på att hålla mig exakt på kanten. Ja, om ni har hängt med mig en liten stund, eller typ i alla fall kanske sen jag fick komma med i designteamet för Pyssloteket, så har jag... Jag tycker papper är väldigt roligt. Bortsett från att jag tycker mixmedia är sjukt kul, så tycker jag papper är härligt att jobba med. Och jag gillar att göra album också. Och då får man en liten snits på det här med dubbelhäftande tejp. Det använder jag väldigt mycket då. Sådär, nu har jag gjort allihopa. Det tog inte jättelång tid. Nu har jag limmat fast den där. Nu ska vi sätta en sån här där. Börjar jag med en sån här. Sen vet jag, Jeanette, hon är ju duktig till exempel på att vika så här. Så att man inte sätter fast den på en gång. Sån är inte jag. Fort och lätt blir ofta snett. Men det gör mig ingenting. Vi ska se hur han gjort ut. Och med ett schysst ögonmått så. Går ganska bra. Jag har mycket papper, väldigt mycket papper. Äger knappt något. Nej, usch, stackare Stephanie. Men Pyssloteket öppnar på tisdag. Jag har inga onödiga prylar alls till min pappershoppe. Nej, faktiskt inte jag heller, Anna. Jag kan inte påstå att jag använder allt. Hela tiden kanske. Men det här är ju lite fiffigt. För det spelar liksom ingen roll åt vilket håll man sätter det. Sen så råkade jag ju sätta fast det på magneten där. Den här ska ju in här emellan. Då får man ju titta lite på skårlinjen där. För att där längst in så syns den ju inte. Sådär. Funkar. Gunilla brukar vika och fixa, jag drar av på en gång. Nej, men du håller ju på med din pincett och så viker du ju upp det så här snyggt i tumgreppet och grejer. Försök inte, Jeanette, jag har nog sett. Ja, men visst är det här smart, Anna. Det är så skönt. Man får liksom loss det på en gång. Nu ska vi sätta den här. Typ så där. Nu är ju magneterna dolda. Men de funkar precis lika bra ändå. Och här kan man ju, om man inte lyckades få dit den dubbelhäftande tejpen ända ut i kanten, kan man ju peta ner lite lim där. Men jag tror att det ska gå bra faktiskt. Man får trycka lite extra. Man kan ta hjälp av den här också. Kan man liksom stressa pappret lite så formar det sig efter magneten också. Och sen kan man ju välja vänsterhänt. Högerhänt. Vänsterhänt är ju jag då. Det kanske inte ni har upptäckt eftersom det kanske är spegelvänt i kameran. Men vänsterhänt är jag. Nu vänder vi på den där. Många som tycker att det ser så bakvänt ut. När man jobbar med vänsterhand. Det kan jag väl i och för sig förstå. Som vänsterhänt är man ju dock väldigt van att vistas i den högerhänta världen som vi faktiskt är i. Inte mycket som man gjort för vänsterhänta små stackare. Jag har hela mitt liv klippt med saxar som är gjorda för högerhänta. Så när jag väl fick en sax som var för vänsterhänta så visste jag inte hur jag skulle göra. Jag vet inte vilken sida av och skäret jag ska titta på.
Så. Kolla va. Ska vi bara ha på de här små kantgrejerna. Som jag, just det. Som jag inte alls mätte. Men jag gör det nu. Ja, det där duger för den som ska ha det. Eller hur? Kanske ska lämna den här med någon liten choklad i till Anna i butiken. Vad gillar Anna för choklad? Är det någon som vet det? Jag vet fasen inte, inser jag. Men hon gillar väl godis? Är hon inte det? Så. Det är tur att ni inte ser vad som är utanför min lilla ruta här. Här kan det faktiskt vara snyggt att sätta ett annat som bryter. Men det är också rätt fiffigt att på det här sättet, det blir inte så jättemycket spill på 12 gånger 12. Det här är det jag har kvar typ. Så det är lite smidigt att känna att ett 12 gånger 12 kardstock och mönstrat papper räcker. Men vill man då ha oliksidiga insida och utsida så måste man ju ha 2 mönstrade papper. Så. Hörrni, kolla. Sen är det ju fritt för dekorationer, tänker jag. Men jag tänkte också att jag kanske skulle lämna det till er. Anna hade jättegoda godis för någon vecka sedan. Tog det bara 3 bitar, Tanja? Du skulle ha sett min mun när jag stod där sist och mumsa. Fantastiskt att det fanns kvar. Kan du visa din bigare igen? Menar du min scoreboard? Hela den stora? Den? Så. Det finns en stor i shoppen. Och det är EK Success. Den är minst lika bra. Ja, scoreboard. Ja. Hej förresten. Ja, tack. Ja, men live imorgon, Anne. Den här kommer sparas sen när jag är klar. Så att då kan du titta från början. Menar du den? Från We Are Memory Keepers. Jag tror den heter Score Tool, small. Sen finns det en som är så här stor för dem som typ jobbar med jättemycket papper. Ja, scoren, det var den du menar. Jag ska se om jag missar några kommentarer. Tack Mariette, vad snällt. Nej, jag kan inte heller klippa med vänstersaxar. Nej, men visst är det svårt, Anneli. Anna gillar inte godis. Vad säger du, Malin? Min bästis i skolan var vänsterhänt. Hon fick alltid sitta till vänster om mig. Ja, det är väl fördelen att man inte... Bara man sitter på rätt sida så krockar man inte. Men det kan också ibland vara en liten nackdel. Hörrni, hur ska vi dekorera den här då? Ska vi göra det idag? Jag tänkte att en timmes live, det räcker väl va? Men man skulle till exempel kunna sätta
hjärtan. De här hade jag också stansat ut tidigare idag från den här Sissex Biggs Hjärt Dice. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Heartfelt tror jag den kanske heter. Står väl någonstans. Ja, Heartfelt. Den är lite bra för den stansar ut alla de här på en gång. Det kan ni beställa av Anna. Det skulle man ju kunna sätta ett. Måla och dekorera förstås. Då kommer det ju med flera storlekar. Det är ju snyggt att sätta dem lite så här. Lite off-center. Tycker jag är fint. Kanske något sånt. Ja. Ska man ju skriva något här också. Jag hoppas att ni blir sugna på era chokladkort nu då. Imorgon är det Alla hjärtans dag. Ska ni fira? Men vad kul Camilla att du hann med. Bara chokladen som saknas. Gärna dekorera. Ja, men ska vi ta och sätta några hjärtan då kanske? Ska vi göra såna här hjärtan som jag gjorde på den här? Det kan man ju göra. Då måste jag stansa ut. Jag tänkte att vi skulle göra något som kanske gick lite fort. Jaha, mamma har varit här och tittat också. Hej mamsen. Du smet in. Kul att se dig i arbete. Ja, puss mamma. Men vet du vad jag gjorde ikväll? Kan man inte hålla något hemligt. Men du går och tittar på skridskor nu, det är bra. Behöver inte du se vad du får för kort imorgon. Nej men ja. Vad säger ni? Vill ni hänga med mig ett tag till så dekorerar vi. Vi gör det. Vi gör det. Eller? Jag tar fram den här till bordet. Så. Så tar vi lite papper. Men då tror jag faktiskt att vi ska använda. Skulle kunna använda det här bruna. Faktiskt. Jag ska bara skära ner det till. Rätt storlek. Det där som jag skar fel vet ni i början. De här bigsen. De behöver ingen sån här underplatta. Utan då kör man bara med en basplatta. Den där pappret och skärplattan. Oj. Så. Och så ska vi ha en annan färg också. Vi ser. Vi kan hitta lite rött kanske. Den här Hjärta Dyson tror jag inte finns i butiken, men du kan skicka ett mail till Anna. Du hittar en länk på Sissex hemsida. Den heter Sissex Heartfelt. Så tar hon hem en till dig. För de finns fortfarande. Det är inte någon sån här som är retired eller någonting sånt. Men den är bra för man får ut så många på en gång. Och så lite roliga storlekar. Ja, Jeanette, jag är supernöjd. Jag är så glad att jag köpte den faktiskt. Jag har en annan. Men den är, nu har jag glömt någonting här. Ska vi se. Ja, den låg inte på som den skulle. Jo, jag har en annan stansmaskin också.
som jag också är väldigt nöjd med. Men jag tycker att många av lite sådana här embossingfolder och grejer från just Sizzix och Tim Holtz, de vill sig inte riktigt i min andra stansmaskin. Det känns som att det kanske är uttänkt av dem, jag vet inte. Men med den här nu så funkar det ju alldeles utmärkt. Nu ska vi se. Då ska jag sätta lite färg på de här också. Då ska jag faktiskt ta en mörkare. Då tar vi en Grand Espresso. Den är jättemörkbruna. Och så ska vi se vilka hjärtan vi ska ha. Den här är ju lite mindre än den här. Så att vi kanske inte ska ha de andra. Eller så sätter vi inte på snöre den här gången. För det tog faktiskt lite tid. Kanske bara gör något sånt här. Tror ni? Så ett litet skithjärta också. Ja, men så där. Och så tar vi och distressar kanterna lite. Det tror jag blir bra. Tack för titten. Fin live. Ja, men tack Stephanie. Kul att du kom förbi och tittade. Och som sagt, man kan ju kolla i efterhand också. Det här är ju då någonting där man absolut inte behöver vara noga. För att nu vill man ju att det ska se. Ja, man vill ju få den här skuggan. Och det blir sån skillnad. Så nu är det inte samma storlek. Men med den här på jämfört med den där. Det är ju klart roligare med lite skugga kring kanterna. Sen det här röda pappret som jag valde nu, så tog jag ju så att jag fick strukturen åt rätt håll. Så det är kul att ha den lite strukturerad, så att man inte tar den släta sidan. Och det här, det kan man ju göra också då papper och köra med någon rolig embossingfolder. Och sen stansa ut. Jag tror jag ska byta hjärta faktiskt. Så kan man ju få en jätteroligt mönster. Så. Sen tipsade jag mina kollegor här nu i tidigare idag, för att jag ville få kanterna på de här lite så här använda. Och Tim Holtz, han har ju, eller Sizzix är det, som har släppt någon sån här shaping kit. Det har inte jag. Men jag gick ner till min kökslåda och hittade lite såna här gamla tårt marsipan verktyg. Och gick alldeles utmärkt att använda den här som en bas, om man vill få upp kanterna lite grann. Då får man ju passa sig, för här är det ju vassa kanter. Men om man då drar med den här lite så här. Ni vet, ungefär som när man formar blommor eller pappersblommor, om det är någon som har hållit på med sånt. Så får man ju liksom upp. Kan man hjälpa till, och man kan ju använda några mindre såna här också. Men jag tycker att den här stora var nog den som funkade bäst. Då blir det ju lite mera. Så kan man ju hålla på i all oändlig tid. Hur mycket man nu
vill göra, ursäkta. Men så att det här funkar ju. Man tager vad man haver, var det ju någon som sa. Fast det har jag hört vad bara hittar på. Kajsa varg. Eller stämmer det? Den här behöver ju inte egentligen. Ja, lite grann. Så! Fiffigt va? Tårtverktyg for the win. Sen då? Så ska vi ha lite lim. Och då tar jag baksidan. Sätter den. Sätter jag den centrerad på för det. Fast jag pratade om att sätta lite off-center, men det blev inte så. Sen kan man ju matcha här. Det finns ju hjärtan som just på den här Dyson som faktiskt hör ihop med varandra. Eller så skiter man i det och tänker att det blir ett litet busigare uttryck. Där sätter jag lite så. Vi kan ju sätta den här på ett snöre. Det kan vi göra. Oj. Ska vi ta ett sånt steksnöre eller ska vi ta kanske? Jag har mycket snören. Det här är ju rätt snyggt också. Fast det var helt fel färg så det går inte. Nej, vi kör den här. Så tar vi och färgar in det lite också då. Sådär. Då gjorde jag så här. Jätteenkelt. Stämpeldyna och verktyget. Sen kan man ju tvinna lite så får man ännu mer färg om man vill att det ska vara jämnt på något sätt. Men nu vill inte jag det. Så. Supersmart. Oftast har man pryttlar hemma som man kan använda. Även om det är roligt att köpa nytt också. Ja, det är roligt att köpa nytt. Men just idag hade jag inte möjlighet att få hem några nya prylar. Och dessutom precis, faktiskt. Det var rätt länge sedan som de här tårtverktygen användes. Min ena dotter, hon tyckte det, och tycker fortfarande är väldigt roligt att baka, men nu finns inte tiden. Nu går hon tredje året på gymnasiet. Nu tar vi lite foam tape och klipper två små såna här ringar. Kanske borde städa av min sax. Sätter vi den en där och en där. Och så ska vi ha typ mitten där. Och så ska vi ha snöret, tänker jag. Och hjärtat typ där. Då tar jag lim här. En drös. Så sätter vi den där. Kommer det att torka så småningom. Så kan man ju försegla om man vill med liten extra dutt tejp. Men jag tror inte att det behövs. Man kan ju dessutom baka in det lite om man är osäker. Så.
Ska vi sätta den här då? Är det här, ja, det är öppningen. Där. Uppe såklart. Så. Snyggt. Sen gör vi så här bara. Så. Ska vi se hur långt det här räcker. Men jag tänkte, ja. Jag tänkte ganska bra. Det vart lite kort, så vi får köra två. Eller bara en, kanske. Vi kör en och så knyter vi här. För att jag gjorde snöret för kort. Det är snyggt med bara ett snöre också, tycker jag. Så klipper vi dem där. Så, sen så kanske vi egentligen skulle ha gjort ett till hjärta för som jag gjorde här. Det kan vi göra. Ska vi se vad vi har kvar här. Ska vi ta såna där lite roliga. Är det någon mer som pysslar med? Har ni gjort chokladkort? Jag har ett till. Den hade jag inte i den där sorten. Nej. Då har vi bara två. Jag ska limma den också. Nu gör vi nog så här. Den här saxen gillar jag. Inte alls för att göra reklam för Pyssloteket, för att annars säljer inte den. Helt vanlig sysax från Fiskars. Nu ska vi se. Nu sätter jag på den här först. Faktiskt. Så ska vi klippa bort dem där. Så. Enkel, snabb dekoration. Om man vill skulle man ju kunna göra så att det gick att snurra runt kortet. Har ni skrivit nu då? Nu måste jag ju läsa kommentarerna. Tänk om någon kunde läsa upp de här för mig. Jag håller på att dekorera, visar i snacktråden sen. Åh, vad härligt, gör det. Alla hjärtans dagkort. Och Jeanette sitter och virkar. Tanja, julkort. Ja, det är bra med mönsterpapper. Då kan du ju köpa nya nästa jul. För det vill man ju ha. Och Sissi, du har... Det är smart. Som man har. Jag har också faktiskt en sån liten låda. Men hörni, vad dåligt den där satt. Jag måste ha lite lim där.
Jaha, vad ska vi lägga i den här då? Vilken sort? Ska vi ta... Vi tar väl frukt och mandel då. Passade ju. Färgmässigt också. Snyggt! Va? Så genomtänkt. Ibland så. Hörrni. Kolla, nu har kläddan ner där också med lin. Ah, det får man ta. Men det har varit väl helt okej. Man behöver inte ha mer dekorationer. Och lika lätt är det ju med bara blommor tycker jag. Tycker jag är fint. Det kan man ju göra roliga saker med. Här är också ett. Med blommor. Den här blev det något konstigt på pappret. Det hände något med färgen. Men den är ju rätt okej. Ja, just det, nu kom jag på. Nu måste jag ju sätta min lilla lapp här. Som jag har skrivit ut ett helt gäng i den här burken. Det pyssligaste med det var att sitta och skära ut dem sen. Lite slarvigt gjorde jag då. För jag bestämmer för att jag kan ju faktiskt finputsa. När det är dags. Då ska vi sätta den här trätåret där. Nu när mamma har lämnat gruppen, tror jag. Kanske hon kan få något som tänt kort. Som hon inte har sett imorgon. Jag hoppas att ni tycker det är lite kul. Att få hänga med mig. Tack Sissi. Det gick ju superbra. Och det märks inte att jag har gjort live förut. Men gud vad härligt. Vad glad jag blir. Då kanske jag vågar igen. Det här får hon göra igen, skriver Malin. Ja, är det en utmaning? Jag är inte så... Jag är lite rädd för de här utmaningarna som kommer emellanåt. Se fram emot nästa live. Vad härligt. Jättemysigt. Tusen tack. Jag lägger upp både mått på ett litet chokladkort och på ett stort. Alltså de här... vad är de på då? Typ 200 gram. Ja, 185 till 200. Det beror väl på vad det är i. Är det frukt och mandel väger det säkert 200 gram. och sen så länken till den här linjalen. Alltså jag är så nöjd med mig själv. Kostade ju inte mer än bläcket i skriven och pappret och lite packtejp. Ja, sjukt bra. Och sen så hojtar ni till bara i chatten här om det är något annat. Som jag har lovat att dela med mig av som jag inte kommer ihåg. För så är det ju. Och sen så på onsdag är det min bloggdag. Så då tänkte jag att jag kör lite favoritrepris på det här fast i skriven text då. Och lite mer kortfattat får det ju bli. Och lite närbilder kanske. Så stort tack för ikväll hörni. Det var jättemysigt att få köra det här en söndag kväll. Ha det så bra allihopa. Så ses vi i gruppen sen då. Puss och kram.